China is, of course, a very important creditor of Sri Lanka. Sri Lanka is clearly unable to repay that debt, and it's my hope that China will be willing to work with Sri Lanka to restructure the debt. USA:s finansminister Janet Yellens kommentarer yttrades vid sidan av ett möte mellan G20:s finanstjänstemän på Bali i Indonesien. Sri Lanka är skyldig Kina minst 5 miljarder dollar. Enligt internationella valutafonden har Indien och Japan också lånat ut mer än 3,5 miljarder dollar vardera till landet. Sri Lanka är skyldig ytterligare 1 miljard till andra rika länder. I maj uppgick Sri Lankas internationella skuld till mer än 50 miljarder dollar. Den siffran kommer efter år av stora statliga lån och skattesänkningar som förvärrats av covid-19-pandemin. Yellen påpekade också att Kina har misslyckats med att samarbeta, medan G20-länderna hjälpt kraftigt skuldsatta länder att klara av pandemin. När det gäller skuldomstrukturering för dessa länder sa Yellen att hon kommer uppmana andra G20-medlemmar att sätta press på Kina.